de kommer äta den snart. Ja, vad det är. Eller hur det? Lunch. Friterad någonting. Friterad fjädrad. Någonting. Djur. Swoosh. Så äter vi thai på MBK. Det är starkt. Hur starkt? 10 out of 10. Så starkt. Men watermelon juice. Jag vet inte hur ljudet blir av denna nu utan sån. Swoosh. Och så var vi på MBK Center. Så jag käkat en jättestark röd curry, grön curry. Och nu ska vi shoppa. Vad var det vi skulle ha? Vi ska ha solbrillor. Solbrillor. Myggmedel. Myggmedel. And waffle. Okej. Okay. Jag vet så. När man är på fancy hotell och ska dricka drink på en rooftop. På 59:e våningen. Nu ska han sån där. Amanda står i kö till biljetterna. Nu ska vi åka till Koh Tao. Det blev väldigt förhärstat. Swoosh! Vi står och väntar på bussen. Vi ska ta bussen till Koh Tao. Och man känner sig som en fucking djur. Hur funkar detta? Ja, man får ett nummer. De skriker på en. Så man kommer rätt i bussen och ja. Så trevligt. Ser man mig nu? Så man får var man ska. Koh Tao. Nummer. Och färg är vilken av de här tre bussarna man ska vara på. Okay. Ha? Kan du dra i den? Ja. Håll den, eller mot där. Ja. Den går inte. Den sitter fast. Ja, ja. Men gör vi den? Oh, hej! Ska vi byta? Ja. Ska vi byta? Det är bättre att du dör än så, jag dör. Om jag dör så vet vi att vi bytte. Vi byter bälte nu för att detta bälte funkar inte. Så nu byter vi plats. Så om vi dör så kommer ni ju alla veta att... Det var Amanda som gjorde det. Men du får fönsterplats. Ja, vi byter. Det är lugnt. Anmäla till dem. Ja, men alltså säga att vi tar att vi tar någon till. Nej. Swoosh. Nu är vi halvvägs med bussen. Typ 6 timmar senare. Här får vi äta lite mat och sånt om vi vill. Så, busshållplats mitt i. Och jag fick precis pissa på min första toalett som bara var på marken. Och jag har en body på mig. Så jag fick klara mig eller den och sitta där naken. Tack för peppen. Nu filmar jag. Klockan är 7 och vi har suttit här i 2 timmar. Inte sovit någonting och nu ska vi ta båten till Koh Tao. Amanda är jättearg. Voilà.
Så är det när man inte får sova på nätterna. Nu går solen upp. Nu ska vi ta båten.